ifrån de båda burvikterna. Sekretariatet får man klartecken ifrån. Klockan har slagit 18.00. Vi släpper pucken. Mycket varmt välkomna till mötet där tabelljumbon AIK ställs mot tabellettan Luleå. Vainikka. Ja, går de kull och åker med huvudet rakt in i målet. Och då kommer första skottet utifrån. Lindeberg för styrning i stolpen och in i mål. Det är 2-0 Luleå. Bra gjort Magwood. Ja, det är ett skott ifrån dålig vinkel och det är faktiskt mål därifrån. Teckningsvinst Luleå som då kan sätta press här i offensiv zon med mindre en minut kvar. Och då kommer ju också fyran. Frågan är vem den där styrs på. Oj, det är friläge igen. Ska det komma ett 5-0-mål nu då? Det gör det. Skottläge här nu. Styrning och det är Johansson som gör sitt andra. Välplacerad och det andra styrningsmålet dessutom ifrån Johansson nu. Sturke. Ja, den går faktiskt in i mål. Ja, det är slarvigt och det är en bjudning detta. Nej, matchen slut. Luleå vinner och man håller nollan. Det blir 8 måls differens. 0-8 alltså.